klustersmittan riktigt utbredd, då måste man ju överväga att stänga en skola. Men man kan göra väldigt mycket i skolan. Och det är egentligen samma regler som gäller i samhället i övrigt. Vi måste öka på avstånden. Mm. Stå bänkarna i skolan ihop, så flytta isär dem. Vi kan vädra. Vi kan se till att barnen tvättar händer. Att de lär sig hur man ska nysa. Vi kan ha utomhusundervisning när så är möjligt. Till exempel gymnastik, kanske naturkunskap eller annat. Så det finns väldigt mycket som kan göras i skolan för att i alla fall reducera risken för smitta. Mm. Och samtidigt, det är ju fortfarande superviktigt att hålla restriktionerna, och samtidigt är många barn, unga och vuxna är trötta på dem och känner sig kanske lite uppgivna. Och barn kanske tjatar, vi vill träffas, vi ses ju ändå i skolan hela dagarna. Ja. Hur ska man tänka där? Ja, nej, men jag tror att man måste tänka så som vi själva måste tänka. Kanske ens barn inte ska ha 5, 6, 7 eller 8 kompisar hemma, utan kanske 1 eller 2 kompisar. Mm. Kanske kompisen inte ska komma från ett annat dagis, utan från det egna dagiset. Det vill säga, vi umgås med dem som vi umgås med på jobbet, men inte i nya kretsar. Jag tror man måste tänka likadant med barn. Så bubblorna, är det som bubbeltänket ska råda även för barn då? Klasskompis, det borde vara ett rimligt resonemang, tycker jag, utifrån den kunskap vi har. Mm.